tjena. Tjena, välkommen, tjena. Välkommen. Tränare. Hej. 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 Isak heter jag. Trevligt. Trevligt, trevligt. Ja, så, så, så. Vad kommer du köra för någonting? En Talisman on Earth-låt. Mm. Revelation Blues. Okay. Tänkte jag försöka ge mig på. Ge dig på den. Tack så hemskt mycket. I was more than just a coward, I was handsome too. I felt nothing when your flood came down, holding fines that made me wonder if the lights were wrong. With my hands they never touched no ground. When you're telling this in numbers of the many times you're gone, I could lie, I don't give up forgiving, but sometimes it's just roses dying too young. Your train of thoughts always passing here. When it's falling day and it's broken gears, it's the damn revelation blues. When you see the path and you know you won't be the last. Oh Lord, oh I was more than just a terror, I was crying too, but you showed me no guts between. That a wind is sometimes broken and its flying path, that's no meaning nor a ghost within. Vet du? Ja, en hälskonsert. Isak, du förstår ju det också, du är ju super. Begåvad. Duktig, kvalitativ. Gitarren är bara som att du sover mer än antagligen också. Plinkar i sömnen. Du var jättefin när du satt med gitarr och det kan du göra via någon annan kanal tror jag. Det här kommer inte gå. Mm. Det här är det du behöver öva på, för det här är din akilleshäl. Om man är bara så pass stark som man vågar vara i sina svagheter. Så du måste öva på dina svagheter. Det kommer att smitta av sig på allting i hela livet. Det är det här du behöver öva på. Inte just Idol här och nu, dock. Jag förstår det riktigt bra. Ja, bra. Jag håller med. Tack så mycket. Får man halsa på er? Ja, det kan jag absolut göra. Hej, vännen. Hej. Tack så hemskt mycket. Fint så fall. Tack. Ha det fint. Hej. Lycka till.